Ja, Michel Tournés, det är dagen efter kvalet. Vad har ni hunnit landa efter det som hände igår? Nej, det har jag inte gjort. Det kommer ta ett tag att smälta det här. Och med att jag fortfarande har tävlingar kvar så känner jag att jag kommer nog försöka ta tag i det här och verkligen gräva mer i det efter säsongen. Såklart, man är besviken och ledsen, men det går inte att bryta ihop än. Det är precis som när man tar medaljer och man ska vara glad, så måste man vidare på nästa sak. Man har inte tid att ta tag i det, så att det här är något jag får analysera lite mer i höst och bara fokusera på de tävlingarna kvar. Du säger att ni kommer analysera mer framöver, men har ni hunnit analysera någonting kring vad det var som hände? Nej, alltså det har inte ens gått 24 timmar, så att jag kom tillbaka igår och åt och sen gick jag och la mig. Och sen så har Oscar haft fullt upp på arenan tidigare och jag har gjort andra saker, så att jag tycker inte att jag har någon mycket större analys av än vad jag hade igår, att det kändes väldigt bra, men att krafterna inte riktigt fanns de sista stegen in över plankan, och gör inte det så då går det inte att hoppa långt helt enkelt. Jag kan bara tänka mig att det måste varit en väldigt stor besvikelse. Hur gör man för att inte det ska ta över handen? Alla hanterar vi väl besvikelse på olika sätt. Jag kan tänka mig att du även har det också, att man måste, alla sköter vi på olika sätt, och för mig handlar det egentligen bara om att må bra igen, att komma hem till familjen och landa lite där och sen bara börja se framåt igen och se att det finns andra roliga saker som man kan blicka emot, och det är inget jag riktigt är jättesugen på att göra just idag, men ge mig några dagar så brukar jag studsa tillbaka och börja se fram emot andra saker. Hur tänker du karriärmässigt? Hur menar du? Kommer du fortsätta? Självklart jag gör det. Jag förstår inte varför alla frågar mig om jag ska sluta bara för jag gör ett dåligt OS. Jag har fortfarande många mästerskap framför mig, och det är ju som sagt, jag har ett EM-silver och ett hopp på 8,44 bara från i år. Så jag menar, det är inte slut bara för att det går dåligt på ett OS. Jag kommer jobba vidare. Det här är någonting jag älskar att göra. Det är det absolut bästa. Jag har hållit på med det här sedan jag var 6 år. Så att, det är många mästerskap framöver som jag ser fram emot. Tack så jättemycket.